ska trumvirvel, tack. Choklad-challenge! Vi ska göra choklad-challenge. Ja, det som jag alltid vill! Ja! Exakt! Vi ska göra exakt den här choklad-challengen som du vill göra. Men nu är det faktiskt så att vi har fått... Du kan sätta dig ner igen. Vi har fått en julklapp, kan man säga. Av ett företag som gör choklad. Och de... vill att vi skulle testa deras veganska choklad. Ska vi se om jag ska hämta paketet då. Ja! Nu ska se. Hed Escalante. Chocolatier. Jag har det på skånska. Det är Hed Escalante Chocolatier. Malmö, Sweden. Det är så häftigt att det är ett företag från Skåne, tycker jag. Det är bra. Och så att de vill satsa på vegansk choklad. Det gillar jag. Det är bra. Ska vi öppna dem? Tycker du det? Ja. Vad fina de var. Alltså otroligt. Kan vi ta en i taget? Så vi får se en i taget. Tar vi den stilla fast. Sweet lord! Wow! Men gud vad vackra de är! Jaha! Min tur! Ja. Det är lite tejp där på sidan. Vilken himla tur att det var tre stycken. Jaha, de visste att vi var tre stycken. Men vänta, vi är ju fem! Är det en sån här skadeglädje man har? Nej, kolla det! Åh, vad smart! Kolla! Det är nästan samma! Det är samma. Nej, inte riktigt. Här var en liten nys. Extremt fina. Och kanske det finns en sån där till, liksom där! Ja, det är mycket möjligt. Men kolla på den blåa. Den är ju jättefin. Ja, det är så vackert. Jag kan hjälpa dig. Okej. Du är så bra. Stackars veganer. Vad är det? Är det synd om oss nu? Nej. Till hjälpa. Ta det. Åh! Och den där rinner ju också. Ja. Den var det allra finaste. Alltså... Det är lite mer kärlek och hantverk bakom de här än alla din äsk. Det jag håller med dig. Okej, vänta lite då. Prosmaka. Åh, vad tjusig du har blivit. Snyggt. Nu smakar vi. De luktar lite. Vilken ska vi smaka först? Men kan vi inte köra en gång? Ja, Elvis får välja en. Dom. En gul. Jag har skurit. Chokladen. Åh, det är spännande det ska bli. Men jag vill ta... Men lugna, jag vill höra vad ni tyckte om den här. Vi vill också smaka. Jag vill smaka den. Ja, den kan vi ta sen. Men lugna, vi ska smaka också mamma och pappa. Mm. Två timmar upp. Mm. God. Jag vill också en. Men mamma och pappa ska smaka det också. Vad heter den? Mm. Mm. Oj. Den var jättegod. Den var jättegod. Det var någon... Ska vi se om man får sätta den 0 till 3? Jag är inte så bra, men det var något nougatigt. Mm. Det är lite krämiga inuti. Ska vi se om man får sätta 0 till 3? Mm. 3. Vad du smakar? 3. Vill du 3? Nej. 100. 100.
trea, helt klart. Elvis? Två. Tyckte du den var supergod? Ja. Den var supergod. Jag tror det var en trea på dig då. Det verkar så. Lätt att vara en trea. Två. Ja, du är 100. Ja, jag hörde det. Vilken ska vi smaga? Lila. Bara lila. Den? Så coolt alltså. Det ser, jag tänkte nästan på, har ni sett sådana biljardbollar? Alltså, när man spelar biljard. De är så blanka, liksom. Jättefint. Blanka. Den ser mörkare ut här inne. Kom och fint. Oj. Lila var det. Ja, du kan smaka det för sig om du vill. There you go. Du då? Jag tar en egen. Du tar inte en hel. Nej, tänkte jag inte. Den var ingen barnsmakig. Var det jag tyckte den var god. Den var så len. 100. Så får vissa barn vad den var. Eller 1000. 100 000 Erik. 100 000 och 100 000. Kände ni att det var lent det som var inuti? Det var ju choklad. Är det, nästan, är det inte någon sån här, vad heter det, likör-köfräsen? Jag vet inte, men det är smaksatt med någonting. Ville, vad tycker du? Jag sa ju 100 000. Nej, 100 000 miljarder. Gillar du den supermycket eller gillar du den lite, ja men, den var helt okej. Okay. Eller noll. Inte. Ja, men då sätter jag en tvåa på den. Jag gillar ju lite ljusare choklad. Etta, tror jag. Nu går vi vidare. Gillar också lite ljusare, tror jag. Vi måste vidare. Nu bestämmer jag blå. Blå! Ja, blå! Kul! Rent så här, vad heter det? Rent okulärt. Okulärt? Så tycker jag att den här var den vackraste av alla choklad. Är det något creamy? Åh gud vad spännande! Är det marsipan? Åh fint! Och kolla! Det kanske är typ sprit. Ja det får ni. De har skickat det till oss och då vet man att de vet ju att ni är barn. Det kanske inte är. Men det kanske inte alls är smaker som ni gillar. Så kan det ju vara. Vissa choklad är ju mer för vuxna och vissa är ju mer för barn. Gud vad fin den var. Alltså det är ju riktigt. Ja, otroligt hantverk. Ja, verkligen. Jag sätter nog en tvåa på den. Mm. Var den redan klar? Oj. Den nog. Men. 4300 000. För nu måste vi höja skalan. Nu måste man kunna sätta en femma. Det blir inte konstigt men. Nu kan jag välja. 5300 000. Mamma, vänta lite, pappa ska också smaka. Var det bara jag som tyckte att smaka kanel? Mm, det smakade något. Jag fick julsmaker liksom. Jag fast jag kände nästan lite saffransbulle. Nu inte saffran, nej, men nej, mandelmassa. Ja, mandel. Jag känner kanel. Ja, nu får du bestämma. Jag faktiskt den. Den, ja. Den tror jag på. Ja. Oh, det ser nog gott ut. Det ser så gott ut. Den krämig. Typ. Jag tycker den var god. Oj. Och där kom något. Och så har man så. Också någon sån här. Men den har nöt i då. Ja. Den var väldigt, väldigt god. Men jag tror, den kanske var ganska lik de här. Ja. Jag vet inte om den som det är samma, jag vet inte om den är samma smak. Nej, det är det inte. Och du tyckte om den väldigt mycket. En tvåa, tror jag. En tvåa. Du tyckte om den väldigt mycket. Jag tycker den är samma. Så här många. Jag tyckte tre. Ja. Lätt.
Jag också. Jag gillar honom. Jag vet inte, det skulle nästan vara lättare att man så här satte ordning i vilken man tyckte mest om och vilken man tyckte minst om. För jag tyckte alla har varit typ 3 år. Alla har varit 100 miljoner 1 000 Ville, nu ska du välja. Okej, om ni vill. Och då jag väljer. Vit. Åh, som snön. Som snöbollarna. Ja, det är vit choklad tror jag, hoppas. Jag vet, vi kan göra en snöbollslykta. Snölykta. Nej. Öl dem istället. Kan det vara jordgubbskräm eller något, gissar jag. Kanske. Sweetboard. Akta kniven, akta kniven. Mamma mia, here I go again. Mamma mia, here I go again. Ta den. Ta den. 1 miljard Det var ingen jordskram. Nej. Kanske var det dumt att jag sa det. Blö! Blö? Vadå blö? Var den god? Den var inte så bra för dig. Den var väldigt krämig. Mm. Ja men åh. Vad fan är det för smak? Åh. Vänta. Jag måste ha en till. Åh. Detta påminner exakt om Bollo. En gammal glass när vi var små. Ja. Känner du igen den? Mm. Den hade vit choklad runt sig. Och sen så hade den inte ett sånt här tuggummi-pinne. Just det. Ja. Visst är det den? Vad fan heter den? Jag får googla sen. Så jäkla god. Jag tar lite kräm den. Den här var 1 miljard 100 Vad tyckte du? Inte? Ja, men fan, det är exakt den smaken. Mm. Ja, men det där tror jag det är precis efter ettan. Just det, okej. Okay. Mm. Och du tyckte inte heller den var särskilt. Det var du var inte så förtjust i den. Där. Ja, du säger så. Ja. Mm. Vi. Vi älskar den. Oh, 3 älskar den. Och älskar du den nu? Okej. Okay. Ja, man kan vara lite ombytlig. Den. Den? Den kör vi. Den så får jag med. Ska vi visa för de tittarna här? Hallå tittarna. Tittarna, tittarna. Ja. En halv. Ja. Mm. Ja. Jag tar själv. Oj, vänta. Jag vill ha en sån som Alma fick. Ja. Mm. Är det någon kaffesmak eller? Det är någon lakris. En lakris? En kaffesmak. Mm. Jag älskar lakris, mamma. Mm. Men det kommer lakris efteråt. Mm, tada! Men det den är... Det är också ett lakris. Lakris. Det är en som lakrispulver. Eller liksom lakris. Pulver. Lakris. Mm. Men först i början, nu har jag glömt som smak i början, men det var liksom som en... Det hände något på vägen. Det var som en smakexplosion i munnen. Som slutade med en... Brakvis. Lakris. Men pappa, jag har längre hår än dig. Okej. Jag tänkte ner på munnen. Vem har längst hår? Jag har kvar. Ja, den var festlig med. Nu vill jag välja. Nej, hej du. Så nu har ni valt 2 gånger. Nu ska jag och pappa välja. Ja. Hur ska vi komma överens? Jag vet inte. Vi får Ola. Dola. Doff. Kinke. Bane. Kuffa. Ta den varsin granna. Yay! Vänta, vi betygsatte inte den där. Gjorde vi inte? Nej, det gjorde vi inte. Vi bara konstaterade att det var lakris. Vi måste tillbaka till lakrisen. 100, 50, 100, 100 miljarder, 100, 100, 1000, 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
ett och halv. Mm. Typ alltså alla har varit utsökta hittills. Men det var nog den och den lila som var på den lägre skalan av utsökta. Nej, och sen den andra har varit fantastiskt. Ja.
Jag tycker det var en två. Pappa, det är bara en av den. Ja. Det är grönt inuti. Nej, är det? Pistache. Så lätt. Ja, det är så vegansk. Det är så vegansk pistache. Jag har haft den. Oj. Den får mamma ta. Slaskinken mamma. Så. Kör då. Oj, jag fick den där slaskinken. Pappa fick den finaste. Mm. Det är broccolismak. Är det? Nej. Och de är så lena inuti, alla de där krämarna. Mm. Mm. 100 Så tror jag att jag skulle välja... Jag har glömt dem. Åh, den blåa var ju cool. Och den vita. Och den där gula. Jag tyckte den nästa kul. Den var ju väldigt festlig. Mm. Jag gillar den där borta. Den där borta, den gula. Det är ett bra betyg, den smakar gammal glass från 80-talet. Ja, det är det faktiskt, för det var den godaste glassen. Men vänta, vart? Jag tänkte, är det bara att skicka tillbaka sådana här att man får påfyllning? Påtår. Jag vill ha en blå till, för den var ganska god. Den gillar jag allra mest av dem. Mm, varsågod. Blåa. Ja. Ja. Jag ger inte biten på din mamma. Alltså, de är sjukt fina alltså. Ja, otroligt fina. Jag tar en sån här. Jag tar den gula, tror jag. Mm. Men den vita chokladen är ju helt magisk. Mm. Jag har en till blå. Men den tyckte du inte om, tror jag. Jo. Var är den? Mm. Jag har en till blå. Mm. Får ni välja en till då? Mm. Du har redan tagit den. Lägg undan kniv. Men det tror jag inte bara för att det är inte god nu, tror jag. Den, ja. Mm. Är det chokladen? Ja. Hur gör man sånt här? Vi vill veta hur ni gör. Hur gör ni? Han börjar. Tack så jättemycket. Ja. Tack så jättemycket. Så här är det ju. Vi stödjer ju verkligen företag som satsar på veganska produkter. Det gillar vi. Så är det ju. Det är ju vissa som tänker att man ska stötta sådana företag som bara gör veganska produkter. Men jag tänker att det också är viktigt att man uppmuntrar och visar att efterfrågan finns hos de som inte redan är helveganska. Mm. Så det här var ju toppen. Kul att de ville låta oss provsmaka. Mycket bra. Kan vi få en till? Vill du ha mer? Tack för chokladen.